sen så välkommen tillbaka till plugin development tutorial. Så i den här ska jag visa hur man gör sin egen crafting grej, crafting, hur man lägger till egen crafting, vad ska man säga, typ recept, säger vi. Ja, men i alla fall, innan vi gör det så tänker jag bara förklara lite här. Här som ni ser, här står det, ifall ni kollar på förra videon så gjorde jag den här. Och det betyder, ifall jag skriver super, då händer allt det här som är här i. Och det betyder alltså att jag kan lägga till vad som helst efter det. Så jag kan skriva till exempel så här, och sen kan jag skriva typ hej. Och så kan jag bara göra så här, player p är lika med player sen, nej, så. Och då har jag liksom gjort ett eget command. Och då kan jag göra så här, p.sendmessage hej. Fast vi måste vara i någon sån där. Så alltså, efter den här, då kan du liksom lägga till dina egna comments. Hur du vill liksom. Så, ja, och så kan man bara lägga till hej där. Och sen ifall man exporterar. Så, oj, fel. Jag ska bara exportera till rätt ställe. Så till exempel nu, så. Och så är jag här och slash reload. Då kan jag skriva slash hej. Så du kan göra vilket kommando som helst här. Det är inte bara ett kommando man kan göra, man kan göra flera tusen. Men okej. Okay. Och det här, event handler. Det betyder typ, det är typ som, vad ska man säga, det är typ som en sändare kan man säga. Ifall du skickar sms så är det här typ sändaren och du är mottagaren. För den tar liksom hand om alla events. Ifall jag inte skriver den där, det kommer inte funka, för då kommer inte servern förstå att det här finns. Så när jag gör något här i, då kommer inte det funka. Så jag måste ha det. Och så måste jag registrera det här då, så att servern kan läsa av det också. Och det var bara en liten snabb genomgång. Ja. Så nu börjar vi med vårat crafting grej. Så först då vi ska göra, vi skriver shape recipe, och så vad ska vi crafta? Vi säger att vi ska crafta ett gräsblock. Då tar vi faktiskt shapeless recipe. Och det betyder att den inte behöver ha någon bestämd form. Och så tar vi grass. Det är lika med ny shapeless. Nej, shapeless recipe. Och så här inne skriver man material.grass. Det är alltså det man vill göra. Och nu måste man bara importera. Alltså det man vill att slutgrejen ska bli. Vänta, här. Kanske sånt där. Jag ska bara ta bort den här och se vad det står. Server, vänta. Kanske så här. Ja, jag tror det är så här. New items stack material.grass. Så är det. Okej, förlåt. Jag måste skriva ny item stack. Och det betyder då item stack. Ni vet vad det är. Ifall ni har spelat Minecraft. Det är alltså en sak helt enkelt. Bara en item. Och sen skriver man vad för item stack. Alltså material.grass. Och det är då vad det kommer bli. Men nu har vi inte lagt in ingredienser. Så vi gör så här. Grass.add ingredient. Och för att göra det, då tycker jag vi tar dirt. Och vi tar material.seed. Så. Och nu är det receptet i princip klart. Allt vi behöver göra, det är göra get server. Och sen add recipe. Och så skriver vi grass. Fast vi måste flytta ner den till under receptet, för annars vet den inte riktigt vad det är. Så. Och nu får vi exportera det här. Och så reloadar vi. Då ska vi kunna crafta gräs här. Så tar vi fram jord och
seeds. Så lägger vi dirt och seeds. Och då får vi gräs. Och ni kan leka runt med det där hur mycket ni vill. Ni kan göra i princip vad som helst, men ni kan inte göra egna items. Alltså ni kan inte lägga till nya block eller items till spelet. Men däremot kan jag visa hur man döper saker och ting. Och ändrar lore, om ni vet vad det är. Det är inte riktigt som det där, men där står det typ plus 7 attack damage. Ovanför det kan det stå någonting i lila. Och så någon text. Där det finns. Finns det inget som har så? Nej, det finns ingen sån just nu. Fast ifall man... Okej, det går inte att sätta till en lore på något annat sätt. Men ni har säkert sett att det finns lila text under vissa saker. Så, okej. Och för att göra det... Vi kan göra så att man får det. När man skriver ett speciellt kommando. Nej, förresten. Vi gör så att man craftar gräset. Och den ska ha en speciell lore. Så då måste vi... Ovanför det här... då skriver vi... Item stack... vi döper själva gräsblocket som ska heta det till S-grass. Bara så att vi inte blandar ihop det med något annat. I lika med en ny item stack. Och den gör man material.grass. För det är det ska vara. Och nu har vi gjort, genom att bara det här, nu har vi gjort ett gräsblock. Men vi vill göra det lite mer custom. Så vi har item meta. Och item meta, det är ungefär som typ info om det där blocket. Så vi gör grass meta, döper jag den till. Är lika med vad den nu har tagit där uppe. Punkt get item meta. Så nu har vi fått den. Och nu tar ni metan, alltså sgrass meta meta punkt set lore. Och då är ni array list arrays punkt as list. Och där ni kan skriva vad ni vill ha som lore. Jag tar supergräs. Och jag vill att namnet på själva blocket ska vara det är man sgrassmeta.set displayname. Och det döper vi till chat color. Man kan lägga till färg här också. Så jag gör plus gräs istället för gräs. Så nu måste vi göra så att gräs får allt det här. Allt som jag skrivit här. Så att det är sgrass.setItemMeta. Och då tar vi sgrassMeta där. Och nu. Nu ändrar vi här. Nu ändrar vi itemstacken här. Vi tar bort hela det där. Och så ändrar vi bara ett sgrass. För det är en itemstack nu. Så det som händer nu. Det är att om vi exporterar den här. Så, och så tar vi en crafting table, dirt, seeds och reloader. Så nu, ifall vi har gjort rätt, så borde det stå så här. Ja, och nu är det har blivit en egen item. Nu är inte det gräs längre, utan nu är det gräs. Eller S-grass. Nu är det S-grass. Nu är det inte gräs längre. Men den ser exakt ut som gräs. Den bara heter annat och sånt. Men i alla fall. Jag tror det var allt för den här. Jag hoppas ni lärde er någonting. Och jag hoppas att jag var tydlig. Och som sagt. Ifall ni har fått några error. Så skriv vad som är fel i kommentarerna. Så kan jag försöka hjälpa er. Och glöm inte att all feedback jag får. Är väldigt tacksam för. Så ja. Tack för att du kollade på den här videon. Ni får ha det så bra. Och hej då.